Chasstillverkaren Funtex breddar sitt sortiment här på årets CES-mässa. Och den här gången så satsar man på lite mer instegsmodeller. Bredvid mig här har jag den nya serien Eclipse med fokus på modellen P400. Det är en Miditower-modell och det som är intressant med den, förutom att den ser faktiskt helt okej ut för att vara lite billigare modell, är att den är tillverkad i metall genomgående faktiskt, så inga plastpaneler. Man har gått exakt samma formel som många andra tillverkare har gjort på vår CES-mässa, det vill säga att det sitter en kammare här nere som döljer nätaggregat här nere. Det sitter även en 3,5-tums bur längst ner här, plats för två stycken 3,5-tums hårddiskar. Själva huvudkammaren väldigt öppen för maximalt luftflöde, medföljer två stycken 120 mm fläktar, en i framkant, en i bakkant. Det finns gott om utrymme att montera in radiatorer. I framkant får man en 280 eller en 360 mm radiator. I toppen upp till en 240 mm radiator och där sitter det även ett filter här så du inte ska trilla in massa strunt i chassit. På baksidan av moderkortsplåten så hittar man två stycken 2,5-tums SSD-platser också. Och som grädde på moset så finns det även lite LED-belysning i det här chassit. Där det går att trycka på en knapp så kan man byta färg då på en liten lampa som lyser här nere. Så ser det ganska stilfullt ut. Och det går även att komplettera med en sån här LED-strip som man kan koppla in till samma ljuskontroller så de kontrolleras med samma knapp. Just den här P400-modellen kommer att kosta 69 euro och ovanpå det kommer man även släppa ytterligare modell som är tanke för lite mer tyst chassi som heter P400S. Den blir lite dyrare, kommer lite mer ljuddämpande material på insidan, kommer att kosta 79 euro och om man vill ha den vita modellen får man pynta ytterligare lite grann, kosta 89 euro. Lanseringsfönstret är någon gång under årets första kvartal och enligt utsagor så står det redan sån här i Sverige någonstans. Jag hoppas att kunna plocka upp ett exemplar och kika på det i testlabbet framöver.